Men de riktiga känslorna kommer ju när det väl är slut. Då kommer ju mycket komma över en, det känner jag. Vi brukar bli bättre ju hårdare det blir, och jag har ju också sett till genom åren att ta in spelare som ska vara bäst när det gäller det heta slutspelsserier. Vad är det bästa med att bära den här tröjan? Jag tycker den står för mycket som jag står för som person också. Det är just arbeta hårt, göra allt som krävs för att vinna hockeymatcher. Ja, på ett sätt blir det jävligt skönt att slippa Joel, för att han är ju en enorm kravställare, men han är också en ruskig kontrollmänniska som kan ha en lång diskussion om bussen ska gå 14.05 eller 14.07. Jag hade kanske en förhoppning att jag skulle liksom njuta mer av situationen, men alltså njuta är svårt när det är så mycket på spel och man har krav på sig själv och press och sådär, så att njuta var nog fel ord.